Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Ikväll ni har fått lax allihopa. Pojkarna. Påstår jag pojkar. Lax nu. Jo. Den är grått. Jag har blandat med banan och blåbärs. För att lättare imorgon, det ska jag bara värma upp. Jag jobbar imorgon bitti. Yes. Det är inte lätt att ta hand om äldre människor. Men det ska jag försöka. Mitt yrke är undersköterska här i Sverige. Jo.